Programmet presenteras av Sydafrikaresor och Folkuniversitetet. Alltså vad jag har upptäckt utifrån min position som håller på att hända nu i Sverige, det är ungefär samma sak som hände när miljörörelsen växte fram för 20-30 år sedan. Plötsligt upptäckte företagen att det var business att framställa miljövänliga produkter därför att konsumenterna efterfrågade. Och nu är det likadant. Ett medelstort eller stort företag som inte visar på något vis ett socialt ansvar anses vara giriga. Alltså är det bra för deras varumärke att visa ett socialt engagemang. Och de företagen vi arbetar med säger att när de i rekryteringssammanhang ska rekrytera ungdomar så är det otroligt viktigt att säga att vi är engagerade i det här. Jag trivs inte i djungeln eller vad det är någonstans. Jag har bott i Sydafrika i många år. Jag kom till Sydafrika första gången 95 efter apartheids fall och var där fram till 2000. Och när jag sen kom hem till Sverige så tänkte jag att detta är ett helt fantastiskt land som bara vi måste visa folk och ta med folk och glädje att visa folk landet och få dem till att uppleva det har sedan gjort att det har blivit en verksamhet av det, en resebyrå. Man ska åka till Sydafrika om man tycker om naturupplevelser för att det är ett fantastiskt vackert land. Var man än kommer någonstans så är det en ny vy som öppnar sig som är mycket vackrare än den förra man såg. Men jag tycker fortfarande där människorna är ändå det som gör landet. Can I have the sopranos standing this side? Yes. Yep. Right, guys. Hello. Silala Sikon, we are here. So let's just make this time work. We don't have a lot of time. I många länder är det fullt accepterat att bli förmögen. Men om du blir förmögen och inte ger tillbaks, då blir du inte respekterad. Och att inte vara respekterad, det är ett hårt öde. Och därför har man också den traditionen, men den har vi inte i Sverige. Men det beror på att vi är fostrade på att staten, myndigheterna ska göra allting. Och det inser vi att myndigheterna kan inte lösa allting. De behöver oss som medmänniskor också som engagerar sig. I och med att vi driver verksamhet till befintliga skolor så bygger vi inte nya skolor. Så är Start for Life oerhört kostnadseffektivt. Det kostar alltså 200 kronor per elev och år. Det innebär att det är personer som ställer upp och hjälper till 200 kronor per år. Då får en elev gå Start for Life-programmet under ett år. Vissa tar en egen klass, 75 elever, kostar 12 000 kronor om året. Man kan hitta olika sätt att engagera sig som passar sin egen situation. One more time! All you need. Just sing it together. Come on.
noticed the Swedish people, when they sing, they sing but they don't dance. Here in South Africa, when we sing and dance. We have that energy. De tar verkligen i från tårna, trycker ut brösten verkligen. Det är otrolig energi och det är otrolig glädje. Och det är precis som att man genom musiken blir på något sätt ett liksom. Man struntar i vad omgivningen tycker eller tänker och så. Man bara tjuter tillsammans. Och det har varit också helt galet har det varit. Det går inte att beskriva, det är obeskrivligt. Det var otroligt roligt. Programmet presenteras av Sydafrikaresor och Folkuniversitetet.